Ja, jag ska prata om objekt. Objekt. Ni vet, när vi har en mening så har meningen ett subjekt, ett verb, men det finns också objekt. Och vi pratar om tre olika objekt. Och de är direkt objekt, indirekt objekt och prepositionsobjekt. Men vi börjar här. Ett direkt objekt. Och ja, ett exempel. Jag köper en glass. Och då ser vi att ja, jag är subjekt, köper är verb. Men en glass, det är objekt. Och det är ett direkt objekt. Det svarar på frågan vad eller vem? Det vill säga, vad köper jag eller vem köper jag? Och här ser vi att vad passar? Vad passar? Vad köper jag? Jo, en glass. Och det är då objektet. Ett direkt objekt. Och det är de vanligaste objekten. Jag dricker kaffe. Vad dricker jag? Jo, kaffe. Direkt objekt. Jag läser en bok. Vad läser jag? Jo, en bok. Också direkt objekt. Så att de vanligaste objekten är direkt objekt. Men vi har också indirekt objekt. Och det är om vi säger jag köper en glass och då ser vi åt, för, till. Och det är åt vem eller åt vad? Åt vem eller åt vad? Och där till exempel, jag köper en glass till mamma. Jag köper en glass till mamma. Och då har vi till och då kan vi tänka till vem? Jag köper en glass. Till vem köper jag en glass? Jo, till mamma. Och då är det här, det är också objekt, men det är indirekt objekt. Så, vad köper jag och till vem köper jag? Till mamma. Jag säger till exempel, jag ger pennan åt dig. Jag ger pennan. Pennan är direkt objekt. Vad ger jag? Jo, pennan. Åt vem eller till vem? Jo, åt dig. Åt dig, indirekt objekt. Men vi kan också göra på ett annat sätt med indirekt objekt. Till exempel, jag köper mamma en glass. Jag köper mamma en glass. Och då ser vi frågan, vad köper jag? Vad köper jag? Jo, jag köper en glass. Så det här är direkt objekt. Ja, vi kan skriva DO, direkt objekt. Och IO, indirekt objekt. Ja,
IO, indirekt objekt. Så, vad köper jag? En glass. Men vi har ju mamma här. Jag köper mamma en glass. Och vi säger inte till här. Jag köper till mamma en glass. Nej, vi säger bara jag köper mamma en glass. Men vi tänker att vem köper jag glassen till? Jo, glassen är till mamma. Så även om vi inte säger till mamma så förstår vi att den här glassen, den ska jag ge till mamma. Jag köper åt mamma. Så då är den här indirekt objekt. Direkt objekt, indirekt objekt. Och det här kan man göra, det är inga problem. Och det behöver inte vara en person. Jag kan säga till exempel, jag köper bilen en ny framruta. Ni vet framruta, ruta framme i bilen. Framruta. Och det är samma här. Det är så här, vad köper jag? Vad köper jag? Jo, en ny framruta. Direkt objekt. Åt vem eller åt vad? Och här passar då vad. Åt vad köper jag en ny framruta? Och det är åt bilen, till bilen. Och den är då indirekt objekt. Indirekt objekt. Jag kan förstås göra, jag köper en ny framruta till bilen. Det går också bra. Så, indirekt objekten, det är alltså åt vem, för vem, till vem. Så, exempel på för. För kan till exempel vara jag får se på TV för mamma. Och då ser vi att jag ser på TV är objekt. Och det är faktiskt ett sånt här prepositionsobjekt. Men vi kommer till det. Men för mamma betyder att mamma säger okej. Okay. Mamma ger tillstånd. Det vill säga jag får se på TV och mamma säger att det är hon som bestämmer. Hon säger okej, okay, du får se TV. Och då säger vi för mamma. Mamma säger okej, okay, för mamma. Och det här blir då också ett indirekt objekt. Men nu, prepositionsobjekt. Prepositionsobjekt är objekt som har en preposition först. Egentligen samma som de här. Det här är prepositioner. Men vi räknar dem som indirekta objekt. Ett exempel är till exempel, jag ser på henne. Eller vi hade exemplet, jag ser på TV. Det blir samma. Och här tänker vi, subjekt, verb, jag ser. Och vi frågar, vad ser jag på? Vad ser jag på? Jo, på henne. Det är ett prepositionsobjekt. Ja, vi skriver PO. Ja, det är objekt. Det är ett prepositionsobjekt.
Och då kanske ni tänker, men vänta, vänta. På henne. På henne. Det är inte det en plats? Kan man tänka att det här är en plats? Jag ser på henne. Nej. Plats. Plats är till exempel om vi säger jag ser på henne i köket. Och det här är ju det här är en plats. Det är alltså adverbial, platsadverbial. Och platsadverbial visar var subjektet är. Det vill säga var är var är subjektet? Jo, subjektet är i köket. Så det här är adverbial. Men är subjektet på henne? Nej. Nej. På henne är alltså objekt. Vad ser jag på? Jo, på henne. Därför att vi kan göra meningen jag ser henne. Vad ser jag? Henne. Det är objekt. Det är ett direkt objekt. Och vi ser att de här har egentligen samma betydelse. Inte exakt, men nästan samma. Men då ser vi att de här fungerar på samma sätt. Båda är objekt. Men här har vi preposition, alltså prepositionsobjekt. Medans plats. För om man tänker att på henne, jag ser på henne, det är en plats. Ja. Plats, platsadverbial visar var subjektet finns. Vilken plats har subjektet? I köket är en plats. I skogen, på skolan, det är en plats där subjektet finns. Personen finns, där jag finns. Det är platsen. Det här är inte platsen där jag finns. Utan det här är vad ser jag på. Fler exempel. Jag flyttar på bordet. Jag flyttar på bordet. Och då ser vi, vad flyttar jag på? Vad flyttar jag på? Jo, bordet. Det är ett prepositionsobjekt. Det är ett prepositionsobjekt. Så det kan inte vara en plats. Det vill säga, jag är inte på bordet, utan jag flyttar. Och vad flyttar jag? Jo, bordet. Jag flyttar på bordet. På bordet. Prepositionsobjekt. Samma till exempel om jag säger jag läser tidningen. Då är det direkt objekt. Jag läser tidningen. Vad läser jag? Tidningen. Eller jag läser i tidningen. Då är det ett prepositionsobjekt. I tidningen. Men det kan inte vara plats för jag är inte i tidningen. Utan jag läser i tidningen. Ett av de vanligaste prepositionsobjekten har med. Med är ett vanligt prepositionsobjekt. Till exempel, jag går till skolan. Jag går till skolan med en kompis. Och de här prepositionsobjekten med, de kan vara sist i meningen. Därför att här har vi adverbial och sen kommer prepositionsobjekt. Med är ett vanligt prepositionsobjekt. Tiden är slut. Hoppas att ni förstår. Tack för mig. Vi ses.